15. Förenkla så långt som möjligt. Vi har ju 3x, därmed x, därmed x. Vet vi att när man skriver x bara, så skriver man x. Det betyder egentligen ett x där. Så har vi 3x, därmed x. Den här blir 4x ju. Och sen dividerar med x. När täljaren och nämnaren är lika, då blir det 1. Alltså den här blir 1. Så har vi bara 4 kvar. Det ska vara 4.